kör vi. Hej snoppa, välkommen tillbaka till en ny sommardin med mig, Selma. I den här videon tänkte jag göra en tag. Och det sa jag även i min förra sommardin att jag skulle göra det. Men jag tänkte också att jag skulle visa er hur jag lockar mitt hår med en plattong. Så jag svarar på de här frågorna i den här taggen, så tänkte jag visa hur jag lockar mitt hår. Den här taggen heter 50 questions I never answered. Den innehåller 50 frågor, men jag tänkte bara svara på lite random frågor i det. Men innan jag svarar på de här frågorna så tänkte jag visa er vad jag använder i håret. Man måste ju skydda det liksom. Ja, främst använder jag en sea mist, alltså sea salt spray är det ju. Och det här är även en sån här värmeskydd. Och den här, vet du det, sprutar jag på när jag går ut i duschen och sen bara kommer ut det, så jag är liksom good to go. Det är även en hårolja, för håret måste bli mjukt här på topparna. Då använder jag vanlig bara plattong typ, som jag har haft typ i 7 år. Så jag väntar på värmen ska bli bra, så tänkte jag svara på den första frågan, och det är: vilken kvinnosamt mankändis vill du ha som syskon? Och den här frågan har jag tänkt på ganska länge, och den enda som kommer upp i mitt skalle är att jag vill ha Jennifer Lawrence som min syra. Shit vad vi kommer vara crazy together. Och så vill jag ha Brad Pitt för att han är så himla snygg och jag vill ha han. Inte på det viset, men som bror. Så här gör jag. Jag tar en slinga hår. Sen tar jag min... Ja, sen tar jag min plattong. Typ här. Vänta lite här nu. Jo, det gör jag. Så, sen vrider jag liksom plattången så det går runt, så mitt hela så hela mitt hår snurrar runt liksom, ja men runt plattången, sen bara drar jag. Och sen när ni är klar så snurrar man, om man vill liksom ha att det ska sitta längre. Ta hår, flipper över det liksom, så liksom det här håret blir på den sidan, och sen bara drar man. Och sen om man vill får man snurra. Nästa fråga är då om du kan göra split. Alltså kan man ju göra allt. Men om jag skulle göra det så skulle jag bryta benet för länge sedan. Hur gammal var du när du lärde dig att cykla? Jag var väl typ runt 5-6 år kanske. Hur många hav har du simmat i? Indiska oceanen har jag typ simmat i. Och sen Östersjön är ett hav. Hur många länder har du varit till? Okej. Okay. Jag har varit i Sri Lanka, Italien, Frankrike, Lettland och så har jag även varit i Norge. Namn skulle ge din dotter om du nu hade någon? Alltså jag har ju några namn som jag gärna vill döpa min dotter till. Men det är något namn som jag på något vis vill använda, och det är Ester. Den likadant om jag nu hade en son, vad skulle jag döpa den till? Och jag vill döpa den unge till William. Alltså William, även om så här, om jag får en kille, spelar ingen roll om han ser ut som en William, jag ska döpa ungen till William. Jag gör med plattång, jag vet inte om jag sa det i början, men det är att man får lite mer beachigare lockar liksom. De blir inte liksom så neat som det blir med locktång. Min favoritserie när jag var liten, alltså jag tittade om The Tribe när jag var liten. Och jag gör det nu också. Jag kan ju bara säga, ibland kan jag få en rush och bara, idag vill jag titta på The Tribe, och då gör jag det. Har du läst någon av Harry Potter och Hunger Games eller Twilight-serien? Jag har läst 4 böcker ur Harry Potter-serien. Och sen när jag kom till den 5:e boken, och då insåg jag att den var typ 1000 sidor lång. Så jag bara, nej, nu är det bra. Jag har läst hela Hunger Games serien, för jag gjorde det som ett gymnasiearbete sista året på gymnasiet, och de böckerna är bra. Det är synd att de inte tar med mer detaljer i filmerna, kan jag tycka då. Jag har inte läst någon i Twilight-serien, för jag gillar inte ens filmerna, så varför ska jag då läsa? Vill du ha amerikansk dialekt eller brittiskt? Alltså det skulle ju vara fränt att ha en britt
brittisk dialekt. Alltså när man nu pratar engelska då. Men nej, jag gillar nog mer amerikanskt. Tagit karatlektioner, eller karate som Ross säger. Alltså det är så töntigt, han bara karate. Nej, jag har inte tagit karatlektioner. Högsta önskan i livet, det blir en ninja tror jag. Föredrar du Titanic eller The Notebook? Vänta här, Titanic det är med båten, det fattar jag. Men The Notebook är väl den här, inte för att spoila för mycket, men det är någon som berättar för någon annan gamling som har glömt det de har varit med om. Nej, nu ska jag spara för mycket, men ja, ni får titta på filmen om ni känner er intresserad. Men jag måste säga Titanic. För den är, alltså på ett sätt är den mer ikonisk än The Notebook. Nu vissla. Nej, men jag kunde det förut. Äter du frukost varje morgon? Ja, det gör jag. Medicin dagligen? Nej, jag gör inte det. Men när jag var 8 år till jag var typ 12 så tog jag, vad heter det, medicin för barnepilepsi. Har du sett Hitta Nemo? Ja, det var min första bio jag gick på. Köper du dina jeans? Alltså om jag köper jeans där på H&M. Den som hittar på jeans förstår inte att man måste kunna andas på benen. Du, kom ihåg dina drömmar på morgonen. Alltså, nej, men på sista tiden så har jag haft det väldigt liksom typ jobbigt med typ, jag hade typ samma dröm typ idag fast en annan uppsättning, alltså en annan liksom miljö eller man ska säga. Och jag kan bara säga, jag tror det var söndags när jag typ vaknade den samma tid igen när jag hade drömmen. Och det, jag är i ett köpcentrum och sen, ja, och sen så ska jag gå till en affär. Och rätt som där så kommer det typ, alltså jag vet inte, män eller typ människor i liksom råna luver och liksom. Och det här så, alltså det tar, alltså det tar på mig psykiskt att liksom drömma den här drömmen. För på ett sätt, jag har drömt samma dröm, men då var det typ utopiskt om man säger, men nu var det lite mer, ja men som jag säger att det var människor med rollus kom in. Men jag var liksom i dörröppningen. Och på något konstigt höger så är en av rollus som räddar mig liksom. Sticka ifrån, vi ska skjuta ihjäl alla människor liksom. Så jag hinner liksom springa ut. Och typ varna alla, gå inte in dit. Alltså sticka ifrån, de har säkert bomber eller någonting på sig. Och då vaknar jag. Att jag liksom får panik. Samma dröm med typ samma sätt hände den här natten. Och men då är vi hemma. Och vi hade typ någon så här typ kalasaktig grej. Någon ringer på dörren. Jag minns också att min mormor gick upp och öppna. För jag tyckte det var en konstig människa som typ knackade på dörren. Men så står han nere vid typ gruset typ säger att hej jag heter bla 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 och så ser jag pistolen, så typ börjar han typ prata på något konstigt språk och sådär, så bara sticker han iväg med liksom i värnen och bara så typ sa någonting typ över typ, och så tyder jag på att det är bara 30 minuter kvar, vi kommer dö annars om inte vi gör någonting. Efteråt och jag blev räddad igen. Jag vet inte vad syftet är med drömmarna. Men det jag kan koppla till det är att det blir liksom samma resultat på drömmen liksom. Hur många par skor äger du just nu? Jag äger 15 skor. När jag avslutar den här videon så vill jag bara säga, efter ni har gjort de här lockarna och jag tror de är sval nu, så kan ni bara gå igenom håret så här, bara shake it off liksom. De ska ju vara så naturligt som möjligt liksom. För det behöver man.
se vad för den här videon. Och tryck gärna på genklappen om ni tyckte om den. Så syns vi nästa vecka i sommardel. Hej då!